Nej. Ja, yeah, så ska det låta, full av energi. Kör! Ja! Ja! Klara för rond nummer tre. Händerna på bordet. Mm. Helt stilla. Tre, två, ett, kör! Ja, nu gäller det här. Nu gäller det här om ni kan hitta någon kändis. Ja, det är så. Nu ska vi se vad som är på gång här. Ja, ja, den var hela. Åh! Rolf Lassgård, 15 poäng. Ja, ja, fortsätt, fortsätt, fortsätt. Det finns fler, det finns fler. Det finns två till. Ja, ska vi se, kan det finnas att lägga sina ananasar i ananasen. Men se, då kommer ananasen att försöka hindra ananasarna ett att lägga sina ananasar. Och självklart också motståndare ananasarnas ananasar. Är detta fullständigt klart? Tre, två, ett. Ja, där gick signalen. Den sista räknas inte. Och ananasarna ett. Jättebra kämpat. Men det räckte inte hela vägen fram. Jag är ledsen. Därför att det visade sig att ananaslaget 1 är segrare.